Petters Ken gör debut, vinner. Det är nog dags för Necro här mot Hugo. Well, han hade vunnit en match i hela. Jag tror nog att det är i pension. Petter, du får vara. Men fan, ta inte 12, ta den jävla Necro. Jag vinner inte Ranken bara. Han vann ju alltid mot alla som inte nu. Man ser hur han äger hela matchen. Så det bara, då. Ja, men han bara poke super där. Ja. Ja, det där är så rätt. Stora knäpp. Alltså, det verkar göra en stor knäpp. Crushing short. Snake med special. Väldigt. Du kom fram till slutet. Ja. Eller ja. Liksom att man inte vill göra liksom knä dash eller knä sur. Ja, det är mer som det som jag med. Det kanske är mer stund knä för något. Så får vi back. Ja, jag menar. Får en stund. Eller det är ju stund. Det kan jag förstå.
inte. Kan vi göra flera på? Åh oh, nej. Ah, hur länge har den där skiten på? Länge. Kom. Han är broken! Och då kan vi gå vidare så Simon mot Hugo.